Och för att hälsa oss välkomna så har vi Per Widén, chef på utbildningsavdelningen. Ja, hej och välkomna till denna nätverksträff eller nätverksträff online i fotbollsfys. Idag har vi fokus på damelit och speciellt välkomna till våra gästföreläsare Malin Levenstad från FC Rosengård och Kristin Holm Geijersdotter, Kristianstad damfotboll. Som sagt, Per Widén heter jag, jobbar som utbildning och utbildningschef på Svenska fotbollsförbundet. Jag själv är inte så intressant, men i sammanhanget kan jag ändå nämna att jag tränade Ballinge Dam 98 till 2003 och anställde då deras första och min egen, eller inte min egen, men den första jag jobbade med, fotbollsfystränare Jonas Hellberg, som sedan gick vidare till bland annat IFK-klubbarna på herrsidan Göteborg och Norrköping. Okej, utbildning och utvecklingsavdelningen. Vi har drygt 35 personer anställda och lite kort beskrivet ansvarar vi från allt inom fotboll upp till U-landslagen tar vid. Självklart så samarbetar vi även där. Exempelvis riktlinjer för barn- och ungdomsfotboll, skolfotboll, föreningsutveckling, fotbollsskolan på somrarna, futsal ligger också på vår avdelning. Men framförallt så är det tränarutbildning och fortbildning som är den största delen. Och fortbildning är ju det vi ska göra ikväll här. Så vi är väldigt glada att vi fått till det här eventet i dessa tider och att så många också har anslutit. Det är också bra och framförallt viktigt att ni är här, då det är ni som utvecklar svensk fotboll och svenska spelare i slutändan. Och vi förser er förhoppningsvis med bra verktyg för det. Vi startar ju även nästa år en fotbollsfystränarutbildning som redan nu det går att ansöka till, som jag tror Johan Svensson kommer att komma tillbaka till under kvällen. Nu ser vi fram emot en bra och utvecklande kväll och jag lämnar över till Johan Svensson som har sett till att detta blir av. Välkomna och varsågod Johan. Tack så mycket och jag ber också att få hälsa er hjärtligt välkomna till denna digitala nätverksträff i fotbollsfys. Och ni som lyssnar, ni kommer ha möjlighet att skriva frågor i chatten och de kan ni sen skriva när som helst under tiden som ni lyssnar på Malin och Kristin, så ska jag försöka fånga upp dem under Q&A som vi har sen. Vi kommer också försöka ha en paus emellan de här två gästföreläsarna så att ni kan gå att hämta kaffe eller gå på toaletten eller bara sortera era anteckningar och helt enkelt få en liten paus mellan inputen som kommer. Jag kommer starta med lite introduktion kring den här träffen, men också generellt kring fotbollsfys på förbundet, vad vi gör just nu. Som Per beskrev så lanserar vi en fotbollsfystränarutbildning bland annat. Det här är en del i projekt för att optimera fotbollsfys i svensk fotboll. Där vi bland annat som sagt lanserar en fotbollsfystränarutbildning. Vi har också försökt ta fram strategier hur vi jobbar med våra ungdomslandslag upp till A-landslag som innefattar kommunikation med er i klubbarna innan och efter samlingar och också ett enhetligt arbetssätt under landslagssamlingarna. Fotbollsforskning, kompetenscentrum, genom att tillsätta en specifik person så tror vi att vi kan öka och samordna fotbollsforskningen som sker i vårt avlånga land. Och sist men inte minst nätverksträffarna då, som vi med start i fjol planerar att arrangera årligen. Om man går in på lite av de här punkterna kort, så precis som första punkten avslöjar, så fotbollsfystränarutbildningen 2021 kommer ingå i tränarutbildningsträdet som nu håller på att revideras om efter UEFA Coaching Convention, så att det kommer att se ut på ett lite annat sätt än det här. Behörighetskraven till det är fotbollstränarutbildning UEFA B, som kommer att vara grunden för nästan alla tränarutbildningar framöver, de högre tränarutbildningarna.
och specialistutbildningar. Och att vara verksam i lag på professionell, semiprofessionell eller akademinivå. Så det är någon form av antagningskraven där. I enlighet med riktlinjer från UEFAs Football Fitness riktlinjer också. Kursupplägget som sådant med start i januari 2021 är 5 träffar gånger 3 dagar, det vill säga 15 kursdagar med webbperioder mellan modulerna samt praktik i den bemärkelse att man också har ett besök hos en kurskollega, fystränarkollega och får se hur den jobbar och med tillhörande uppgifter. Mer om detta finns på länken på svenskfotboll.se under tränarutbildning, övriga tränarutbildningar så hittar ni fotbollsfys tränarutbildning. Och ansökan är uppe nu och stänger igen 31 oktober. Som jag sa också så har vi ett gemensamt arbetssätt från U till A-landslag nu där en vision är att ha en fotbollsfystränare då på varje landslag från 15 år och uppåt. Och att det vilar ett stort ansvar på oss i landslagsverksamheten att kommunicera med er i klubbarna innan samlingar för att hitta spelarnas status och optimera planeringen. Och sen arbetet under landslagssamlingen och sen även rapportera tillbaka till klubbarna för att vi ska säkerställa en optimal verkningsgrad för såväl landslag som klubblag. På tjejsidan så har vi Sara Thunebro som dessutom också jobbar med ett forskningsprojekt som jag kommer att ta som sista punkt i den här delen. Som är en nyckelperson i det här sammanhanget på tjejsidan. Och kompetenscentrum eller forskningssamordnare, i det här fallet Dan Fransson som är anställd på 50% som forskningssamordnare för SVFF under de kommande åren från 2020 till 2022. Och det är framförallt honom man ska vända sig till om man har idéer eller vill bolla saker kring forskning i fotboll för att kunna koordinera olika forskningsinsatser mellan lärosäten, klubbar och intresseorganisationer. Ett exempel på det är just det forskningsprojektet som pågår mellan SVFF och GH Stockholm via Helena Andersson med Playotech. Att kartlägga både belastning i klubbmiljö och i landslagsnivå vad det krävs för att nå framtidens fotbollsspelare inom damsidan. Sist men inte minst så tror vi att den här typen av form, nätverksträffar, fotbollsfys, både online som vi gör nu, men tidigare som vi har kunnat hålla live och som vi planerade att hålla live i våras men fick ställa in på grund av pandemin, är någonting som vi tror att vi kommer ha stor nytta av att brygga och skapa kontaktytor mellan människor som jobbar ute i våra olika verksamheter. Och det här står ju då fystränare och fysansvariga verksamma inom SEF, EFD och ettan fotbollsverksamhet. Det vill säga att vår elitverksamhet. Men där vi även har öppnat upp till exempel den här träffen och ser en möjlighet att kunna öppna upp för andra än just bara elitföreningarna där. Som ett del i att få en kompetenshöjande och utbytande del hos våra tränare. Idag ska vi få lyssna på 2 väldigt kompetenta personer, Malin och Kristin. Och jag är jätteglad att de har fått eller tackat ja för att dela med sig av sina erfarenheter. Och på måndag sen så har vi 2 stycken som gör likadant på här sidan. Dave Cosgrove från FC Köpenhamn och Dan Fransson då från IF Älvsborg. Och innan vi släpper in Malin som är första föreläsare
så vill jag egentligen bara skicka med att när ni nu lyssnar på Malin och Kristin kring deras ämne, så försök att när ni lyssnar på deras tillämpning om vad, hur, varför jobbar vi med fotbollsfys för elitspelare och framtida elitspelare, så kommer deras miljöer innehålla väldigt många externa faktorer, och det gör att ni får försöka teoretisera, det vill säga att dra ut vilka principer, vad det är syftet bakom det som Malin och Kristin pratar om, och identifiera det, och sen utifrån era verksamheter med era externa faktorer fundera över best practice eller vilken tillämpning som ska ske. Och jag vill påtala detta för att det är såklart väldigt intressant att lyssna på duktiga och kompetenta människor i stora lag och organisationer, men någonstans så är det kan det vara svårt att dra ut vad är det som vi faktiskt kan använda. Så det här är egentligen mer en passning för att försöka att oavsett miljö, vilka principer verkar kunna omsättas utifrån det jag hör från Malin och Kristin. Och som sagt, skriv gärna frågor i chatten, så ska jag försöka fånga upp dem, och skriv gärna frågor så fort ni kommer på frågor, vilket är en fördel, så att inte alla frågor kommer på slutet precis innan Q&A. Då kan det bli lite svettigt, inte minst för mig, men skriv gärna så kan jag fånga upp dem under efterhand. Nog sagt om det. Jag ska pausa min skärm och släppa in Malin Levenstad som är den första gästföreläsaren. Så där, både ser och hör ni någonting där nu? Jättebra. Jag ser dig Malin. Och, nu svarar jag om varför. Perfekt. Det är lite speciellt att ha en föreläsning med bara en massa människor som man inte kan se eller få någon connection med. Men vi kör. Tack så mycket såklart till en början då, Johan, för inbjudan. Jag tänker att jag kort ska ta igenom hur vi jobbar i FC Rosengård. Där jag jobbar som fystränare. Sen har jag en spelande assisterande roll också i samma lag. Så det är lite kombinerat. Men helt och hållet utifrån fys idag. Som Johan sa, ställ gärna frågor. Blir det invecklat, säg till. Är det några konstigheter på vägen så bara stoppa upp. Men framförallt tänker jag ta er igenom vår vardag, vad vi gör, hur en vecka ser ut, hur en månad ser ut, men också hur det ser ut innan och efter träningar och vad som är viktigt för oss och vad vi lägger prio på. Så vi kickar igång helt enkelt, och ni har min mailadress nere till vänster där. Självklart i efterhand också, om det är någon fråga som dyker upp i efterhand, så alltid kontaktbar, så det är bara att höra av er när ni än känner för att prata lite fys. Så här är egentligen ett utdrag från ett månadsschema från oss, kan man säga. Detta är mars månad, så det var innan allting drog igång och blev lite kaotiskt för allihopa. Men om vi ser till hur en vanlig vecka och månad ser ut, så ser ni den här till vänster. Färgen på passen är egentligen bara helt logiskt, höll jag på att säga. Blåa pass är återhämtning eller lugna pass, gula medel, röda högintensiva. Vi jobbar alltid med matchdag plus en dag, alltså dagen efter match har vi alltid tung styrka, som jag kommer att återkomma till lite senare. 2 dagar efter match, alltid lediga. Detta är under förutsättning att vi spelar söndag eller så, en match i veckan. Dag 3 sen när vi kommer tillbaks, som ni ser där den 17 mars, då har vi ett rött pass där jag har skrivit muskulärt fokus. Där jobbar vi mycket med sprinter, antingen helt isolerat utifrån sin position, eller så trycker vi in det i en typ av kontringsövning om det är möjligt. Men i princip alltid ett fokus där på det muskulära.
Kollar vi på dagen efter där, den 18 mars som det står här, också ett rött pass. Men där går vi med på att hjärta och lungor får jobba. Så det blir ändå 2 olika liksom sätt att jobba på. Det är båda 2 högbelastande, inget snack om saken, men det tar på olika system, vilket gör att vi kan lägga de 2 passen efter varandra. Därefter så rör vi oss in på en gul träning som är helt och hållet taktiskt. Spela en del 11 mot 11, men det är också utplockat i vilka situationer som vi behöver kolla på. Kör vi till exempel hög press och hur vi ska spela det mot helgens motståndare, så är det längre vila emellan. Så det är inte alls det fysiska som är det primära där, utan det är helt och hållet bara det taktiska. Dagen efter där ser ni en blå dag. Det är dagen innan matchträning, en timme ungefär. Fokus bara på att trycka igång kroppen lite, något taktiskt moment och inslag, men i övrigt bara trycka igång kropparna lite. Avslutas nästan alltid med någon form av intensivspel. Men samma sak där, inte för det fysiska utan mer bara för att kicka igång kroppen lite. Det jag också ska tillägga är 2 dagar innan match, alltså i detta läget torsdagen, så lägger vi in innan träningen ett explosivt styrkepass eller explosiva moment. Ibland är vi inne i gymmet, ibland är vi ute på plan. Det kan vara hopp, det kan vara någon frivändning, det kan vara knäböj med hopp, med lättare vikt men med fart bara. Ta ungefär 20 minuter, inget konstigt, och sen så går vi rakt ut i fotboll utifrån det. Det är också bara för att verkligen bara nå det explosiva systemet liksom. Så det har ingenting att göra med att man ska bli tung och så, utan snarare tvärtom att man får en känsla av att man hjälper en lite i att bli lite alert och lite piggare inför match. Det är också en sån sak, det funkar inte för alla. Vi har någon spelare som körde dagen innan match istället, och det är också helt okej. Jag kommer komma tillbaka till det i princip under hela föreläsningen, hur viktigt det är med ett individuellt baserat tänk. Men det kommer mer och jag kommer återkomma till det hela tiden. Kollar man i den högra kolumnen så är det lite mer utifrån ett tränarperspektiv hur veckan ser ut. Där den första blåa kolumnen ni ser där, grovplanering kommande vecka. Där har vi dagen efter match för att kunna planera så bra som möjligt. Lägger en grovskiss över hur träningarna kommer att se ut och vad som är tanken, vad är det för motståndare vi möter och så vidare. Men framför allt skulle jag säga att det är unga spelare och det är bänkspelares tid som planeras i den perioden där eller den dagen. Jag har skrivit det nere till höger och sen bänkspelare med utropstecken. Det är en jättesvår grej. Speciellt här om man kollar på våra dagar. Fredagen är blå, lördagen missar man om man sitter på bänken. Sen har man styrka dagen efter. Och där trycker vi på lite med fotboll, men det är fortfarande 3 dagar som man kanske inte kommer upp i maximalt. Sen går man på en ledig dag. Det är 4 dagar av 7, vilket gör att man hamnar i en otrolig obalans om man inte får rätt på det här med bänkspelare eller spelare som är utanför trupp om man har större trupper. Detta kan man också koppla direkt till att ofta fastnar i diskussioner om man pratar med landslag eller om unga spelare, att det alltid nästan fysen man fastnar vid att det är problemet. Här tror jag definitivt det är de spelarna som kommer i kläm. De kan inte spela med F19. I regel har man inget B-lag som de kan spela med, och så blir träningarna hela tiden hackiga och ganska dåliga skulle jag säga för individen. Så det är nog det vi lägger störst fokus på det mötet, hur vi ska lösa det och hur matcherna ser ut för F19 för vår del då, samt ett B-lag. Nästa möte vi har är 3 dagar innan match. Då planerar vi, eller vi har sett över hur motståndarna spelar. Är det någonting vi behöver förändra? Är det någonting vi behöver trycka på till spelarna som blir väldigt viktigt inför denna matchen? Är det några individuella spelare vi behöver plocka upp och prata om? Så där sitter vi som ledarteam en stund efter träningen och bara går igenom det och lägger en plan egentligen, kan man säga, på hur vi ska försöka göra nästkommande match så bra som möjligt. Torsdagen 2 dagar innan match hålls det mötet med laget där de får alla taktiska detaljer, och efter träningen så har ledarteamet ett möte kring fasta.
som senare presenteras dagen innan match. Så det är lite hur vår rytm ser ut sett över en hel vecka. Det jag kan nämna också är att vi samlas alltid in 45 minuter innan träning. Ha en kort genomgång där, oftast på en kvart är det de här matchmötena på en halvtimme. Sen släpper vi alltid spelarna till en halvtimmes egen aktivering. Där det finns möjlighet att gå in i gymmet, det finns möjlighet att gå ut på planen. Du kan jobba med gummiband, du kan jobba med någon styrkeövning eller väldigt individbaserat. Har du någon rehab så är det här du kör den också. Men alltid 30 minuter för att få den uppstarten där, och sen så är det skarpt läge så fort vi går igång och då går vi rakt in i någon övning. Det som aldrig i princip är planerat på förhand är gympassen. De är alltid så aktuella som möjligt utifrån hur spelaren känner sig. Så att det är väldigt sällan att de har ett papper med sig liksom, där det står att den här månaden gör vi detta, eller så här ser fokuset ut nu, eller åker de iväg med landslagen så har de inte liksom ett schema med sig, utan jag försöker jobba så aktuellt som möjligt med det för att kunna fånga upp om det är någon typ av muskelkänning eller sådär, för att inte köra slut på någon muskel bara för att man har sagt på förhand vad som ska göras. Mycket också för att det är otroligt ambitiösa spelare som jag och antagligen ni har att göra med liksom på yttersta nivå, så de gör det man säger till dem. Har de fått ett schema så följer de det oavsett om de känner någonting eller inte. Så att det har funkat bra för min del att jag känner att jag har lite koll på hur spelarna känner sig väldigt aktuellt och hela tiden liksom kollar av. Vi har också en sista avstämning inför träningen där på morgonen i ledarteamet innan de här 45 minuterna. Är det någon som har rapporterat in någonting i Expressen, Express eller Sideline, det är samma sak. Där de rapporterar in 1:45 innan träningen startar, hur de känner sig. Kör en sista avstämning där, hur läget ser ut, om det är någon som har rapporterat in någonting konstigt och så vidare. Annars så kör vi på. Efterarbetet är egentligen att vi jobbar med polar under träning. Bara slår en snabbkik på pulsvärdena där direkt efter om det är någonting som sticker ut eller någonting som inte följde det vi kanske hade tänkt oss eller liknande. Annars är det inga konstigheter. Där jag fyller direkt i en skaderapport som jag kommer komma till lite längre fram också. Som började som en forskning tillsammans med FIFA, men som nu har övergått till att vi fortsätter att köra den ändå för att vi tycker att den har funkat väldigt bra. Därefter planerar vi morgondagens pass. Så när vi går från dagen så är vi klara med morgondagen mer eller mindre. Utom de här små justeringarna då. Vilket gör lite mindre stress innan träningen och lite bättre framförhållning vad vi kan liksom göra och trycka på till dagen efter. Jag kan nämna snabbt också här utifrån månadsschema att december, eller vilken månad man nu väljer att ta ledigt, december har det varit för vår del. Det är också helt individanpassade program utifrån hur året har sett ut, vad vi känner behöver jobbas på inför nästa år. Men framförallt också på, vi gör tester där precis innan vi går på ledighet. Så också mycket utifrån dem om det är någonting som behövs tas till liksom att tänka på inför det. Så kan man säga att en vecka och månad ser ut. Om vi går vidare här, ni kan strunta i namn, det spelar ingen roll. Detta är gamla siffror då. Detta här är skaderapporten jag pratade om tidigare som sagt började som en forskningsprojekt tillsammans med FIFA där det var 6 klubbar i Europa som var med. Det man kan säga är att man fyller i vad det är för typ av träning, vilket underlag man tränar på, hur lång träningen var och sen fyller man bara i antal minuter per spelare. AT är att man har varit skadad, IL sjuk, landslag och other reason. Detta här är verkligen någonting jag skulle rekommendera till alla oavsett egentligen vilken nivå man håller på med, och det behöver absolut inte vara att man är kopplad till någonting större liksom, utan detta har gett oss en översikt. Vad är det för typ av skador vi har?
kommer de i ungefär samma timing varje månad, varje kvartal, varje halvår, varje år. Kan man följa det sett över flera år kanske och börja se liksom lite mönster att okej, detta upplägget hade vi i januari till mars förra året, dessa skadorna gav det och så vidare. Så det skulle jag verkligen rekommendera till er alla. Det är väldigt enkelt gjort, går snabbt, men det ger verksamheten väldigt bra översikt. Kollar man på skadehistorik och vad vi har fått ut av den här studien, så kan man generellt säga att, nu representerar vi ju Sverige, så att de svenska lagen har mindre muskelskador än vad Europa har under samma period. Sen är det svårt att jämföra rakt av med tanke på att det är lite olika när man är i säsong och när man är ur säsong och sådär. Men ändå intressant att följa. Det som också har varit intressant är hur mycket sjukdomar har man. Man har en känsla att man säger att den spelaren har nog varit rätt sjuk rätt så mycket. Och sen så kollar man så var det typ 4-5 månader kanske den hade 2 sjukdagar också. Så att man har kunnat följa över längre tid och samma sak där. Kan man koppla det till någonting? Är det kopplat till något privat? Är det kopplat till ett kostintag i samband med att man har färre eller fler matcher eller liknande? Så verkligen en rekommendation att göra för er allihopa. Vi har fortsatt med det trots att studien har tagit ett uppehåll här nu för att den har gett oss så mycket. Vi går vidare till vad vi har för tänk kring styrka. Jag är väldigt mycket för tung styrka fast med rätt timing. Finns inte timingen där så är inte tung styrka något bra. Men finns timingen där så tycker jag att det för vår del har funkat väldigt bra skadeförebyggande framför allt. Det är alltid det jag utgår ifrån när jag gör scheman, när jag funderar kring upplägg, individuellt, laget och så vidare, så är det alltid att ha så många spelare på plan som möjligt, alltid. Såklart. Så för mig har jag inget självändamål i att jaga 100-delar eller att att det är det primära eller att man ska bara lägga på en massa vikt och så vidare, utan i kombination med att det är bra timing på det så tycker jag att det är väldigt bra att få kört med skivstång, med fria vikter, så att det inte blir så isolerat som det kan bli med maskin liksom, utan här får du kopplat på både diagonala rörelser, du får jobba med ett ben och så vidare. Som jag sa tidigare, vi gör detta dagen efter match. Finns det för- och nackdelar med det? Definitivt. Den stora nackdelen skulle jag säga, eller utmaningen i det, är spelarnas huvud. Det är jobbigt att gå in dagen efter match. Man har redan ont i hela kroppen. Och så ska du lägga på liksom en skivstång med massa kilo på. Det är inte skönt. Men när passet är gjort så är det väldigt skönt att kunna träna ordentligt resten av veckan. Jag jobbar en hel del med enbensövningar, framförallt på spelare där vi kan se att det finns en skillnad. Jag kommer återkomma till det också i form av vilka tester vi gör. Men ja, om vi inte har möjlighet att köra ett helt styrkepass för att vi spelar fler matcher eller som det har varit i denna perioden nu där man inte riktigt har vetat och så gör vi en mikrodosering med styrkan. Och då ser vi till en hel vecka istället vad vi kan få gjort så att vi har gjort minst ett styrkepass. Vi har flera spelare som jobbar med ett helt styrkepass dagen efter match och sen splittar man på ett halvt till över resten av veckan. Också en utmaning i sig i det mentala där skulle jag säga att man är van som spelare att gå in i gymmet och köra på, man går därifrån svettig, man är trött, musklerna skakar och den känslan liksom är man van vid när man går från gymmet. Kan man få bort den känslan lite så har du sett över en hel vecka gjort exakt lika mycket, bara det att kroppen har inte tagit lika mycket stryk för att du har spritt ut det över kanske 4-5 dagar. Vilket också öppnar upp för att du kan gå in och köra någon övning så sent som dagen innan match om du är van vid det. Som sagt, passar detta alla? Nej, absolut inte. Vi har spelare fortfarande som inte kan köra dagen efter match och det är fine. Då får man bara hitta andra lösningar för den spelaren istället. Fördelarna det har gett oss, som jag var inne lite på tidigare, är när vi kommer tillbaka från vår lediga dag
på tisdagen då, i regel om vi har spelat söndagen. Så kommer vi tillbaks på onsdagen, så kan vi gå på de här 2 röda passen. Hade vi inte fått kört styrkan tidigare så hade det fortfarande legat och släpat, och då ska man ha in det kanske fram där mot onsdagen. Och då blir det oftast på bekostning av någonting annat. Så det var en lite inkörsperiod där i början, där spelarna kanske inte helt 100 köpte det och tyckte att det var ganska jobbigt, men att vi nu har börjat få bra resultat på det, och spelarna är helt inne på att det är en ganska bra metod att köra på ändå. Jag tycker att det är väldigt viktigt, eller det jag har tjatat på våra spelare om, är att det är viktigt att tillgodose individens behov. Som sagt, där finns spelare som inte kan köra dagen efter match, då behöver vi ändra på det. Men att ha en öppen, helt ärlig och transparent dialog kring det har varit viktigt för oss. Också att spelarna inte gör saker utöver det som är bestämt utan att meddela det. Som jag nämnde tidigare, det är ambitiösa tjejer och vill gärna göra så mycket som möjligt för att ligga liksom i framkant. Men det är svårt att hålla koll på skador och så vidare när vi bara utgår från det vi vet och börjar kolla över vårt upplägg och så vidare. Och så vet man inte om att spelaren kanske har varit ute och kört ett extra pass eller körde bara lite tillslag eller liknande. Så att det finns en öppenhet, ärlighet i det. Det är inte så att jag säger nej till allting, men jag berättar sakerna som görs utöver det som sker i vår miljö. Explosiv styrka där också. Som jag sa tidigare, det är 2 dagar innan match. Det handlar om 3, max 4 övningar. Det handlar om 20 minuter och sen ut på planen. Det är också, ska jag säga där, jag har skrivit att det inte blir en trendtränare. Jag tror att det är lätt hänt för spelarna att jag var inne på Instagram här och det finns massa häftiga övningar och kan vi inte testa det och hit och dit. Jo, visst det kan vi, men det är viktigt som tränare att stå pall för att bara liksom känna en trygghet i att detta tror jag på. Inte att vara stängt för nya grejer, absolut inte. Men däremot att det här är min grundtanke och detta tror jag på. Detta blir hållbart. Att hålla på med 1000 olika övningar. Dels kommer vi gå runt med konstant träningsvärk. De kommer att bli slitna. Och det blir väldigt i längden dåligt för spelaren. Så det handlar också om där, liksom, vilka övningar tror man på? Vilka övningar tycker man är bra? Kan man utveckla och utmana dem i det? Men ändå behålla ett grundtänk, så tror jag att det är jätteviktigt. Det finns alldeles för mycket olika hypade trender att haka på. Men jag tror att det är viktigt att bara landa i sig själv och tänka att det här står jag för, detta är viktigt för mig att vi får in varje vecka. Det vi också har kunnat se lite bakåt i tiden är spelare som kommer till oss från andra klubbar, spelar ingen roll om det är från Sverige eller utomlands, så har det har tagit lång tid för dem att anpassa sig. Det är nästan så att man har kunnat räkna med någon form av muskelkänning typ 2,5 månader in på deras kontrakt, då de inte har akklimatiserat sig helt till vårt tänk och vårt upplägg. Detta har gjort att jag försöker se det till kanske 2,5-3 månader, att det tar så lång tid för dem att byta från sitt styrketänk in till vårt, om man inte har samma tänk i den tidigare klubben givetvis. Och det får vara okej. Att inte stressa över dem och inte ha någon prestige i att mitt upplägg är det viktigaste, utan bara att känna att det är fine så liksom, och låta det ta tid. Det har gett oss lite mindre just av de här muskelkänningarna liksom, som kom som ett brev på posten tidigare. Här har jag bara lagt med, det kan ni kika lite på senare om ni tycker det är intressant. Bara lite utav de övningarna som vi kör. Tanken var att det skulle ligga i olika perioder, att vi skulle röra oss mellan dem, och sen så kom corona och ställde till det lite, så att vi har hoppat och blandat lite mer och behövt mikrodosera otroligt mycket mer än vad det var tänkt. Så därför så har det blivit en liten kompromiss av att vi inte har gått vidare till någon annan period, utan vi har rört oss lite mellan olika övningar istället. Men det här kan ni kika på sen om ni tycker det är intressant. Vi går vidare till okklusionsträning. Detta är egentligen, jag förklarar först hur det går till och sen förklarar jag varför.
Okklusionsträning är de banden ni kan se där på bilden tillsammans med en blodtrycksmätare. Det är kanske det mest optimala att använda, men det funkar lika bra med ett gummiband, med en linda eller någonting bara som man kan spänna åt ordentligt runt området som man vill jobba med. Skulle jag förklara det lite lätt så kan man säga, vill man jobba med till exempel framsida lår för en spelare som är på väg tillbaka från en knäskada, som kanske inte helt får connection mellan liksom muskel och huvud så där, eller kan koppla på, så sätter man det här bandet så högt upp som möjligt mot ljumsken, spänner på ordentligt. Skulle man gjort det med en linda så kan man tänka, om man skulle satt en skala mellan 0 till 10, där 10 är liksom, då har man spänt det så hårt så att man typ av amputerar benet, 0 är ingenting alls, så kan man tänka att man ska ligga upp mot en 5-6. Bättre att börja med lite lättare tryck till en början och spänna på efterhand än göra tvärtom. Så där spänner man på, det blir ett rätt så rejält tryck. Ni som har tränat hård styrketräning, det är nästan, alltså känslan av att få det här riktiga pumpet liksom i en muskel, det är det som händer. Kan göra ont, det är nackdelen med denna typen av träning. Det man framkallar är en typ av stress i muskeln, och egentligen den känslan som man har om man kör vanlig styrketräning i slutet av ett pass när musklerna börjar bli trötta, den stressar man fram lite tidigare. Vilket gör att det blir en volymträning på ett väldigt obelastat och skonsamt sätt för kroppen. Bara lite kort hur man gör det. Det absolut viktigaste är att kolla upp blodtryck innan. Vet man om att man har problem med det så ska man vara lite försiktig med denna typen av träning. Repetitioner som är mest optimala säger de är att man gör 30 stycken en gång och sen går man ner till 15 gånger 3. Det är viktigt att man tar på sig detta bandet mer än 20 minuter i taget, just för att man stoppar upp blodtillförseln lite. Och i övrigt utifrån det, anledningen till att jag gillar att jobba med okklusion är egentligen skadade spelare eller spelare som är väldigt känsliga för tung styrketräning under säsong eller när det blir tajta matcher. För du kan få ut ungefär, eller du får inte ut samma, men du får ut en volym och en styrketräning som blir väldigt, väldigt skonsam mot kroppen utan att behöva lägga på en massa vikt. Så detta här är mer eller mindre obelastat. Du kör samma typ av övningar som du gör med skivstång eller fria vikter, men du kör det obelastat. De spelarna vi har haft absolut bäst resultat på är Fiona Brown, som körde det nu här. Hon är tillbaka från en knäskada nu, men där i början när hon inte kunde lägga på vikt och fick inte till volymen överhuvudtaget, så kunde hon gå in och köra detta istället för att få till en skonsam belastning för att få till volymen. Kollar man på, vi har testat lite i ledarteamet bara för att se vad man kan få för resultat och så vidare. Testat på biceps, inte att föredra. Det var mest som en rolig grej. Men jag har testat på min vad utifrån att jag har haft en hälsenskada. Testat framsida lår utifrån att jag har haft ett knäproblem. Så det är bra resultat på väldigt, väldigt kort tid. Det ska dock kombineras med styrketräning, vanlig styrketräning i så mycket som möjligt som det går. Men ett bra komplement till styrka för framförallt skadade spelare. Så det är inte för alla, men det är väldigt bra och intressant för just skadade spelare som är på väg tillbaks. Detta är också en sån grej. Vi hade kunnat gå in på det superdjupt och supermycket och allting. Jag pratar gärna vidare med er som är intresserade om det senare, men bara för att få ett litet hum om vad det är för typ av träning. Så lämnar vi det där. Vi hoppar vidare till vad vi gör för tester i FC Rosengård. Vi gör ett submax-test där vi använder oss av jojo-test IR1. Alla spelare jobbar upp till nivå 14-8, sen är det över. Därefter sätter man sig bara ner och sen så kollar man på ett pulsfall. Vi har testat att göra det både på 1 och 2 minuter.
1 minut är absolut optimalt för vår del. Efter 2 minuter så är alla nere i väldigt, väldigt låg puls. Så där kan man inte se några skillnader mellan spelarna. Och det är också svårt att utläsa vem som skulle behöva lite mer träning och vem som ser helt okej ut i det. Detta gör vi 4 dagar efter match om det är möjligt. Det är ingenting som sliter på spelarna. Det blir mer eller mindre som en uppvärmning om de är vältränade. Skulle jag föreslå att ni ska göra det i er miljö? Absolut. Men där får man känna sig för utifrån vad man har för grupp och man kanske behöver ta upp pulsfallet på längre tid. Det man gör med ett pulsfall är mer eller mindre väldigt simpelt. Ta pulsen direkt när ni sätter er. Och så kolla efter 1 minut till. Självklart är detta jättemycket lättare om man har en GPS eller ett pulsband, för då kan man bara följa det där. Men vill man bara testa på det och göra det simpelt så kan man göra det genom att bara känna på pulsen. Självklart är det lite större felmarginal, men det handlar också om att anpassa det till vad man har för möjligheter och resurser. Så mest för en spännande grej, och sen så kollar man på pulsfall från gång till gång då och ser vad man är inne i för typ av liksom period. Och där finns också en skala som jag skulle kunna dela med er utifrån vad ett bra pulsfall är och vad man bör ligga på för att räknas som vältränad eller sådär. Andra tester vi gör är, vi jobbar med sprint, spänst, styrketester. Styrketestet är egentligen hur man omvandlar sin styrka till power, kan man säga. Så ett explosivt och ett styrketest. Vi gör detta 4 gånger per år och det har gjorts i klubben under 10 års tid, så det finns massa historik och massa resultat att gå på. Därför fortsätter vi göra det, för att vi tycker att det ger oss så pass mycket att hela tiden kunna följa var vi är på väg. Hur förändras fotbollen? Behöver vi förändras med den? Och så vidare. Det jag tycker är absolut mest avgörande med att göra testerna är att vi kan se skillnader mellan höger och vänster ben och fånga upp om där är för stora skillnader tidigt. Vi har haft spelare som har varit upp mot 30% skillnad mellan höger och vänster ben utan att man kan se det, utan att man har liksom reflekterat över det. Och då kan vi rätta till det lite innan det eventuellt skulle kunna bli någonting dåligt av det. Det är absolut ingenting avgörande, men det är en fingervisning var vi är på väg från år till år och så vidare. Så att, jag tycker att det ger oss mycket. Det är inga slitsamma tester överhuvudtaget, utan det är ingen sån fysprofil som man jobbar med bakåt i tiden där man knappt kunde gå på en vecka efter, utan det är enkla tester. De tar ungefär 1 timme och en kvart och sen så är man klar. Hade kunnat gå ut och träna fotboll dagen efter utan problem. Så att det är ingenting som är slitsamt alls. Detta som jag pratade om tidigare gör sen de individuella anpassningarna och framförallt passen till december baseras helt och hållet på detta. Det är för spelarnas skull. Det är alltså för unga spelare som behöver kanske lite mer få det på papper, liksom vad det är som gäller. Vi kommer att återkomma till det lite längre fram här också, utifrån att vi har gjort som en trappa där man behöver uppnå vissa grejer innan man får som en belöning i FC Rosengård, och då är testerna en av de grejerna som vi kollar lite på bara för att få en fingervisning. Jobbar med ett fullt jojo-test som ett maxtest också, så att istället för att göra det som ett submax så gör vi det som ett maxtest i detta läget. Här är lite den jag pratar om med prestation före belöning. Ni kan egentligen bara följa trappan där. Det är egentligen första trappsteget som är intressant, och där som kanske folk eller de unga tjejerna ofta fastnar vid är det 4:e trappsteget med fysiska krav A. Vi har satt lite en kravbild utifrån vilken position man spelar på, som är helt baserat på de här 10 åren bakåt i tiden som vi har kunnat kolla tillbaks på vad som krävs från central mittfältare eller från wingback eller vad det nu än kan vara. Vad krävs för att kunna spela på den miljön i FC Rosengård, i Europa, i Sverige? Och utifrån det då satt en kravbild. Så når man inte upp till de fysiska kraven där, så har man heller inte sitt namn i omklädningsrummet, kan man säga. Och det handlar egentligen bara om att hitta någon form av belöningssystem för att man ska sträva efter det till liksom, med en yttre motivation också, inte bara driva sig själv med en inre motivation. Och därefter kan ni bara följa hur det ser ut. Så.
Jag har tagit lite kort om menstruation. Det är också väldigt individuellt och där är några studier som har gjorts på det. Jag tänker att vi inte går in jättemycket djupare på det. Det är samma sak där som med okklusionsträning. Jag pratar gärna vidare mer om det. Men där är såklart en problematik som ni ser nere till höger. Är det ens möjligt att göra någonting vid det med en lagidrott? Eller behöver det vara en individbaserad idrott för att man ska kunna jobba med det? Där finns inte jättemycket forskning och vetskapen är inte kanske tillräckligt stor fortfarande. Så man kan heller inte liksom sätta ner foten och säga att det här är det och det vet vi till 100%. Däremot vad det har gett oss som klubb och liksom som individer är att spelarna hade noll koll på sin cykel när vi började hålla på med detta. Så bara för dem att börja logga vilken dag man faktiskt börjar ha mens, hur lång mens har jag, när har jag problem med ägglossning, har jag problem med PMS och så vidare. Kan jag koppla det till när jag känner mig trött i kroppen, när jag känner att jag har energi att ge på träning, när jag har lättare eller svårare att koncentrera mig. Så att medvetenheten kring det gav det oss åtminstone. Sen har vi inte kunnat helt ta det till nästa nivå. Vi hade en spelare i december som tränade utifrån sin menscykel, men det är också det enda vi har kunnat ta det vidare till. Det som också har varit positivt är att en av grejerna är att man kan upptäcka ätstörningsproblematik i ett relativt tidigt skede med utebliven mens. Det behöver inte vara en ätstörning, men det kan vara någon form av rubbning där man får i sig för lite kontra hur mycket man gör av med under träning och match. Så där har vi ändå kunnat hitta lite positiva grejer i att man har kunnat upptäcka lite sådana grejer tidigt. Men som sagt, jag pratar gärna vidare om det, men vi fördjupar oss inte till 100% i det här. Jag ser att tiden springer iväg också, så att där kan vi prata vidare lite om ni tycker att det är spännande och intressant att göra. Det är egentligen allt för att inte dra ut på tiden helt och hållet, utan vi håller det där helt enkelt. Och så det ska bli spännande att se vad ni har för frågor istället. Yes, tack så mycket Malin för att du har delat med dig och återigen vill påminna er som har lyssnat att fortsätta skriva in frågor om ni inte har gjort det, men det har kommit flera frågor som jag tycker att du ska få vidareutveckla kring saker och ting som du har presenterat. Och vi startar väl direkt med Ulle som ställer frågan om dubbelpass någon dag, frågetecken, varför inte? Inga problem med det egentligen. Vi har valt ibland när vi splittar styrkan att vi lägger det tillsammans med ett pass där vi bara kortar ner passet istället och går in och kör styrkan. Någon gång har vi lagt det senare, men det ska till rätt många timmar mellan passen för att få ut maximalt av det. Jag har inga problem med det. Bakåt i tiden har vi kört mycket, mycket mer nötande träning där man liksom bara går ut och kör tillslag och så vidare. Som sagt, inga problem med det alls. Vi har bara inte fått in det i verksamheten under den här perioden kan man säga, utan vi har det har varit mycket matcher och så vidare. Men tidigare i våras så hade vi dubbelpass där vi hade ett mer kanske fokus på teknik. Det kunde vara ett helt pass som handlade om inkast till exempel, och så gick vi ut och satte lite mönster och så om det, och så låg det på eftermiddagen då när vi hade tränat på förmiddag fotbollspass. Så inga problem med det alls, bara så att man får till återhämtningen emellan och att man inte trycker ihop passen för tajt in på varandra. Och du var inne på det kopplat till styrkan också, att det kan vara beroende på tiden som fanns tillgänglig mellan matcher och liknande. Ja. För att spinna vidare på det så du har ju berört det, men det är ändå fråga som ställdes tidigt, individuella styrkeprogram eller kör alla samma? Och då kanske du berörde ju kopplat till ledighet eller vinteruppehåll då, utifrån att det var individuella styrkeprogram. Om ni har styrka, man säger kollektivt, hur skulle du svara? De kör, det är program fortfarande där, men lite som jag var inne på också, det är inte så att jag sitter på en övningsbank liksom med 1000 olika övningar, utan det kan vara att i princip alla kör knäböj, men någon kanske kör ett ben, någon 2 ben, någon med gummiband, någon explosivt, någon excentriskt, så att det är
samma typ av övningar som vi rör oss mellan, bara det kan vara på många olika sätt, så att det fortfarande finns en individanpassning. Men jag står inte med liksom 1000 olika övningar, det gör jag fortfarande inte. Så att det är klart att det ibland blir samma ändå. Ja. Så att för att någon form av summera, så att alla gör pressövningar för ben, men det kan se lite olika ut beroende på vem det är, erfarenhet och tidigare skadehistorik och annat och liknande. Ja. Du pratar ju en hel del om styrka dagen efter match. Och det var ganska många som frågade kopplat till. Du förklarar ju utifrån att ni fick ett bra svar utifrån er verksamhet. Frågan var ändå fortfarande ställd kring varför och kanske vilken forskning ni lutar på utifrån det. Alltså egentligen bara erfarenheter också, och att vi har kollat liksom såklart hur det påverkar alltså muskulaturen och så vidare. Men det som jag var inne på innan också, att vi får en mycket bättre träningsvecka och en mycket bättre tolerans för högintensiv träning när vi blir av med styrkepasset. Det är den helt primära egentligen utgångspunkten vi har i det. Att vi inte lägger onsdagen, till exempel i vårt fall då, på styrka, och sen så hänger det kanske i torsdag, fredag, eventuellt lördag på någon spelare, och sen ska man in och spela match igen. Så att vi har valt att lägga belastningen ganska komprimerat. Vi gör det matchdag, vi gör det dagen efter, sen tar vi ledigt, sen gör vi det 2 dagar till utifrån samma liksom tänk, för att komma så långt bort ifrån nästa match som möjligt ändå, och bara lägga till en trötthet på den tröttheten som redan finns efter match. Så det är mer att vi tycker att vi får en bra rytm sett över hela veckan och kan få ut så mycket som möjligt av de passen som är senare. Ja, intressant. Och det finns ju en del studier på det kopplat till effects of lower limb training i liksom postgame scenariot liksom. Så att det finns säkert en del att läsa in där som är intressant för våra åhörare. En annan fråga är reflektion av CL-studien och rapporten. För du nämnde att Sverige har färre muskelskador, eller de svenska lagen som har deltagit. Hur resonerade ni i teamet kring denna kunskap? Varför tror ni att det är färre muskelskador för er? Och var det kanske någonting som stod ut åt andra hållet? Eller något konklusionen från den CL-studien? Alltså såklart jättesvårt att veta, eftersom vi inte vet exakt hur de andra tränar. Alltså kollar jag, nu kanske jag har bäst insikt i Frankrike, där jag skulle säga att de kör väldigt, väldigt lite styrka till exempel. Tror man på det, att det är skadeförebyggande, så kanske det också hänger ihop med att man skulle tro att man också råkar ut för mycket muskelskador och så vidare. Sen får man också kolla på spelschema och så vidare. Nu är den här studien är gjord innan corona, ska jag också säga, så att det kan säkerligen ha förändrats lite nu efter, men också bara med sådana grejer. Hur tajt spelar man jämfört med de andra? När det var topplag som har varit inne i Champions League under längre period än vad vi har varit till exempel. Det är klart att det påverkar med fler matcher på kortare tid och så vidare. Så att jag har svårt att säga utifrån att vi har liksom inte fått ett underlag på att veta hur de andra tränar eller så, utan man har mer bara fått informationen att det är så här det ser ut. Ja. Nu hade jag också en fråga kring den här då skaderapporten som du visade, att vad stod värdena för 70, 80, 90 så här, och det är tiden på passet. Vad sa du? En gång till. Det är tiden på passet. Ja. Tiden på passet. Så högst upp fyller man i att det är 90 minuters pass, men det är kanske någon som går av efter 70 eller 50 eller vad det nu kan vara. Så det är helt baserat på minuter. Ja, precis. Också komma tillbaka till styrketräningen och eventuella sidoskillnader som du benämnde där. Vad ser ni vad vet vi egentligen om egentliga skillnader i styrka, stabilitet, rörlighet i olika ben? Och vad det spelar för roll för skaderisk eller prestation
enligt er? Alltså det enda man väl egentligen kan gå på så är ju om man kollar på en spelare som ska tillbaka, så vill man ju väldigt sällan att den har mer än 10% skillnad mellan höger och vänster. För att det ger en så tydlig liksom indikation på att det kan hända någonting annat, eller det ena blir så pass dominant att det slår ut det andra, eller det blir felbelastning eller liknande. Sen så tror jag inte att man ska stirra sig blind på att det ska just vara 10%, för att jag tror att det är många som springer runt med betydligt större skillnad än så utan att det blir problem. Men kommer det liksom över 20 och mot 30 som jag nämnde lite tidigare, som vi har haft spelare som har haft, men då är det ändå lite obs på det, för att det betyder ju någonting. Är det en skada som har varit eller en känning som har gjort att man har snedbelastat från början för att man har haft ont i det ena benet, eller är det på väg att hända någonting? Så att där får man också slå ihop 1 + 1. Liksom, vad kan det bero på? Är det någonting spelaren inte har berättat? Är det någonting vi kan förebygga? Och så vidare. Jag vet att MFF hade ett fall där det var en kille som hade gips på armen till exempel. Men då snedbelastade han utifrån en sån sak som man kanske inte ens tänker på. Men kan man förhindra det i så fall genom att se då att det har varit en obalans? Då känns det som ett relativt enkelt sätt. Det är inte så svårt att få ner 30% till 10 igen. Så det är inte så att man behöver göra någonting helt galet nytt eller ändra på stora grejer liksom, utan det är bara viktigt att rätta till det. Tack för ett utförligt svar på den. Ni har också som kopplat till testverksamheten, så Anna-Len Gram frågar, du nämner att ni jobbar med eller mot en kravprofil. Hur har ni konkret jobbat med att skapa den fysiska delen av denna profil? Du nämnde ju att ni har en stor historik. Har ni i det här arbetet också gjort någon form av internationella jämförelser? Alltså nej, egentligen inte. Utan vi har använt den erfarenheten vi har utifrån att spela i Europa också, skulle jag säga. Också utifrån position och säga att här räcker vi inte till. Där räcker det kanske inte att man springer så mycket på ett jojo-test som, framförallt wingback blir det i vårt läge. Vi kanske behöver upp en nivå till för att vi kan se att vi inte räcker till. Men det är inte liksom någon studie eller forskning gjord så gentemot de andra, utan det är mer en upplevelse av att vi har vår fakta och kan sätta det gentemot att det håller eller det håller inte. Så någon form av intern liksom, kravanalys för er då? Mer det, ja, skulle jag säga. Simon frågar, jobbar ni med isbad efter pass? Varför inte? Och vad är er syn på det? Nej, det gör vi inte. Vi har haft någon spelare som på eget initiativ har gjort det och tagit dit en badtunna och kört lite. Men nej, egentligen inte. Och det är mest utifrån att det är så olika svar. Och finns det några fördelar? Ja, säkerligen. Behöver man tro mycket på det? Absolut. Så att jag tror att det är viktigare för spelarna att hitta de grejerna som man verkligen tror och också testar ut. Jag hade inte varit jätteförtjust i att sätta mig i ett isbad, men då har man hittat någon annan grej som funkar för min del. Så att jag tycker att det är väldigt, väldigt viktigt att spelarna provar sig fram och hittar de återhämtningsstrategierna som funkar för dem. Så vi gör inte det som något krav eller så. Nej. Som en del i ett större arsenal liksom, så fall. Kopplat till bänkspelare som du lyfte, gör ni något speciellt för bänkspelare eller spelare utanför matchtrupp för att hålla en hög belastning för dessa också, så att de inte får en lägre belastning 4 och 7 dagar som du var inne på? Ja, det har vi gjort. Jag tycker att vi har varit bättre på det i år jämfört med de andra åren, där jag tycker faktiskt att vi har brustit i det. Nu kör vi nästan alltid någonting direkt efter matchen. Har vi möjlighet att köra någon fotboll så är det okej, annars så löpningar. Och sen så kör vi ett högintensivt fotbollspass tillsammans på dagen efter då. Kombinerat med styrka, så att de också får det, så att man inte tappar bort den grejen heller, för då är vi också inne i att det ska skjutas på för dem och så hamnar man i orytm hela tiden. Så då är vi ungefär 45-60 minuter på plan och trycker på ordentligt och sen så ett styrkepass på det. Så det har blivit bättre.
Så som ett sätt att få alla i någon form av samma rytm, om man säger. Ja. Fråga från Ludvig igen. Hur mycket knäkontroll jobbar ni med under en vanlig träningsvecka? Och var någonstans integreras det i så fall? I uppvärmningen varje dag på något sätt. Vi jobbar både med gummiband och med hopp och landning och sådär. Liksom. Så att där ligger nästan 2 till 3 block i alla fall med den typen av aktivering och så i varje uppvärmning. Så de första 30 minuterna i passet. Och vi hade ju ett seminarium eller webbinarium kopplat till covid-19 och pandemin och en säsong som inte är lik någon annan. Vilka erfarenheter har du eller ni i teamet dragit hittills, även om säsongen inte är slut? Har ni någonting som ni har delar med er? Det har vi väl egentligen, men det vi hade störst problem med var att hur otroligt svårt det är när man inte kan lägga en planering och hur mycket det ställer till det i det fysiska, för man vågar inte trycka på, men det blir heller inte någon avlastning utan man hamnar i ett sånt här mellanting under rätt så lång period. Sen tycker jag att vi har blivit jättemycket bättre på att mikrodosera pass detta året än vad vi har varit tidigare. Då har vi varit mer att det ska in och köra och man ska göra ett helt pass och sådär. Nu har vi mer kollat över kanske perioder, ibland på en vecka men ibland också tagit upp det till 10-14 dagar och sett att okej, vad kan vi göra av dessa dagarna för att få ut någonting av det i alla fall. Vi hade en period på 6 veckor där vi spelade extremt mycket matcher men kunde ändå köra styrka under den perioden. Bara på grund av att vi spred ut det på massa olika dagar. Så det är väl den lärdomen jag kan själv också ta med. Liksom, att jag har nog varit en av dem som tycker att man ska in och köra på. Men att det faktiskt är helt okej att se lite större perspektiv över längre tid. Och det har ju varit många frågor här kopplat till just styrka, för det var ju en av de delarna som du tog upp också, både kopplat till individualiserad styrka för friska spelare, vad som kan skilja dos, övningsval, redskap, bortsett från rehab såklart. Det är någonting som Fredrik ställer sig från AIK fotboll. Och du har ju varit inne på det utifrån att du förklarade varför. Är det något mer du vill tillägga kopplat till den frågan, kopplat till styrka? Alltså varför vi gör de grejerna vi gör, tänker du eller? Vad kan skilja för friska spelare? Alltså dos, övningsval, redskap, bortsett? Dagar de gör det. Fokus helt och hållet på någon spelare har vi bara framsida dagen efter match och lägger baksida lite senare i veckan. Det kan vara utifrån position. Målvakterna har lite annat tänk i sin styrka jämfört med de andra. Så ja, men de grejerna tror jag spontant kommer. Jättebra. Som sista avslutande fråga, om inte det är någon annan som också har avslutande fråga, så kopplat till frågan som Ludvig ställde om knäkontroll och att det har varit ovanligt många knäskador i just damallsvenskan eller svensk fotboll hittills i år. Hur har ni i teamet resonerat när ni också kanske tagit del av en kanske ökad medial bild över vad som kan vara orsaker, och har ni förändrat någonting kopplat till att ni fått de här rapporterna? Nej, kanske inte egentligen till rapporterna så, men vi hade långa diskussioner under liksom första tiden av coronaperioden liksom, i hur ska vi göra, vad gör vi med belastning,
Vad blir viktigt? Vi har någon spelare som vi plockar bort både dagen efter och 2 dagar efter match som överhuvudtaget inte kan belastas för att inte hamna i de här grejerna. Så att det har kanske gett en att man har tänkt till lite mer utifrån hela situationen. Liksom att okej, man behöver ligga kanske lite steget före i att försöka förutspå belastningsgrejer, liksom att inte trötta ut spelarna för mycket, ha mycket mer ett individuellt tänk liksom i upplägg också. Om det har vi någon spelare som har velat stanna kvar efter en match när vi spelar borta, så har vi kanske varit lite mer öppna för det. Så mycket mer åt det individuella hållet på alla plan skulle jag säga, att vi är kanske lite mer öppna för fler olika lösningar än vad man hade varit en vanlig säsong. Och nu dök in en sista fråga här. Har ni kunnat se att ni fått färre skador med sättet ni jobbar på, återigen kopplat till den tyngre styrkan, muskelskador och knäskador framförallt? Då så kommer man tillbaka till den statistiken som ni har. Jag tar ett trä. Muskelskador, ja. Det tycker jag absolut, att vi har kunnat se att det är fler spelare som är toleranta för högintensiva löpträningar, bättre på att återhämta sig emellan, vilket gör att vi har kunnat pusha nivån på intensiteten i träningar utan att få mer muskelskador. Sen om det är kopplat direkt till styrkan, ingen aning. Det hoppas jag. Men ingen aning. Men jag kan ändå säga att vi har klarat oss relativt bra från muskelskador. Anna Lemgran får avsluta med en väldigt bra fråga när jag får bara snabbläsa den här. Men med all den erfarenhet som du personligen samlat på dig genom åren, hur känner du att alla vi tränare kan bättre kan hjälpa unga spelare att vara bättre förberedda för en lång och framgångsrik karriär ur ett fysiskt perspektiv? Alltså jag tror att man behöver ta tag i det mycket tidigare än vad man gör. Jag tycker nästan alltid att det är när de kommer upp till ett F19-landslag eller F19-lag liksom runt om i Sverige, att det är så här, det är fysen det är problemet med. Alltså det är en fantastisk fotbollsspelare, men det brister i fysen. Och så konstaterar man bara det. Alltså jag kan tycka att det är samma diskussioner idag som det var för 5-10 år sedan, som man ändå har hört liksom rabblas runt omkring en. Där tror jag att man behöver ta ett krafttag, som jag vet att det är gjort på flicksidan nu i alla fall med Tunis här då, och liksom GPS och sådär, att man har satsat där. Det tror jag är jätteviktigt. Och sen tror jag, alltså man kan inte underskatta det behövs matchtid, det behövs tuffa träningar. Man kan inte glömmas bort 4 dagar i veckan för att man inte är en startspelare eller för att man är utanför truppen, och sen konstaterar man bara att ja, men den är så dåligt tränad. Jo, men det finns ju också en anledning till att inte fokuset ligger där. Så att jag tycker att man behöver ta ett krafttag som är lägre ner i åldrar och mycket mer fokuserat mot spelare som inte är startspelare. För de får vad de behöver ändå. Ja, stort tack Malin för att du vill dela med dig. Och som sagt, vill ni komma i kontakt med Malin så har ni fått hennes uppgifter, och uppmanar er att ta kontakt om det är något som ni fortfarande funderar på och så vidare. Så ska vi faktiskt ta en paus på 4-5 minuter innan vi släpper in Kristin. Och ni får en tillfälle att hämta kaffe eller gå på toaletten eller bara sitta och inte göra någonting. Såklart. Så startar vi snart med gästföreläsare nummer 2. Tack återigen Molly. Tack så mycket.
Okej. Jag hoppas att de flesta har hunnit hämta en kopp kaffe eller gått på toa om man nu behöver det. Och så vill jag hälsa nästa gästföreläsare välkommen, Kristin. Tack. Hur är läget med dig? Ja, jag är bra. Så Kristin, fystränare i Kristianstad DFF, och du ska få berätta lite hur ni jobbar. Ja. Så, kan ni se? Tummen upp på det. Bra. Så jag mutar mig själv. Okej, ja, jag heter Kristin och jag är fystränare i Kristianstad här i Skåne. Och jag har jobbat i Kristianstad nu 2 år. Och ja, nu vill jag berätta vad vi gör i Kristianstad. And that's all the Swedish you're gonna get from me. I will change now into English. I think it's way better if I take this presentation in English. So maybe next year I will do a presentation in Swedish, we will see. But let's just dive straight into it. I know we all know what football is, but the reason why I put up the slide is just because I just think it's so interesting how much of a puzzle football is. You have a sport where you have to cover quite a lot of distance. Even though it's walking or jogging, it's still a lot of distance and a lot of energy that is spent doing that. And then while you're doing all of that, you need to be ready and able to do a lot of high intensity actions and go into sprinting. You need to be able to start a sprint. You need to be able to stop and change directions. And therefore I like this question a lot in the middle. Do the high intensity actions in a game separate top class players from others? And then I have some numbers there below. We're not saying that the top class players run more. It's just that within the same amount of running, they are able to produce more or do more high intensity running. So I think that's I think football is very interesting with that. It's not easy to fit everything into a week or into a month, so I like that a lot. And if you look at the photo, then obviously soccer there at the top, it dips the toes into almost all energy systems that you have in the body. So I think that's cool. I think that's fun. Then we have football fitness. And for me, as a football fitness coach or a strength coach, I think number one role is to keep all the players on the field. And at the same time, you want to improve them as players as well. So you need to keep everyone healthy and fit to play while trying to increase the performance year by year. And the sentence below is just something that I like to say a lot, that I don't only look at my football players as football players. I always treat them as an athlete. And for me, this doesn't necessarily go with everyone, but for me, an athlete is someone who is overall around as an athlete, if that makes sense. So like you have your mobility in check, you're strong, you're quick, you're powerful, you have good endurance, you take care of yourself, you do your monitoring, and you do your recovery correctly. So for me, that's a proper athlete. So I always try to keep the athlete in mind, and obviously that athlete is a football player. Football is always first. So everything you do as a fitness coach, you want to have the end results in mind, and that's to be able to play good football. So therefore,
you're trying to train a lot of things at the same time, and therefore you need to manipulate training intensity and volume with respect to the athletes and to the sports. And you also kind of need to adjust yourself to the football season, so you're not doing the same thing during the whole season. There are different kind of emphasis during the season. You have the pre-season, you have the in-season, you have the off-season. And then you also have to adjust yourself to the head coach. And I think that's also a very fun thing. If you will or have worked with many different head coaches, you will see that they don't think the same. And I mean, you don't get the same time for strength training, for example, or the things that you want to do as a fitness coach with every head coach. Some coaches might give you more time to do something, and another coach might give you less time. The environment, different clubs, different environments, so you need to adjust to that. You have to adjust to what you have, and then the philosophy of the club and the head coach. You obviously have to have one yourself, but you always have to communicate with the head coach, and the head coach has the final say. So it's obviously best if you work with someone that has the same vision as you. You should choose a club that has the same vision as you. So what I do to fit all of this stuff into a week or into a month or into a whole competitive season is that I use the concurrent system. That is basically means that you want to touch on everything within the week or within the month. So you want to do max strength, you want to do power training, you want to work on the endurance, and you want to do sprint training, and you want to work on agility. And then inside that is more stuff, injury prevention, I don't know, nutrition, but that's not maybe completely connected to the physical stuff. So you as a strength, I try to look at the week or look at the month and see what we're going to work on the most, but we still touch on everything. So I just try, for example, on a day where we want to work on power, we might touch on something else, but power is the main thing, and I try to do everything in a week. So I think that works very well. So if we go into the number one thing probably that people want to learn about and listen to is how to keep the players on the field to have injury prevention. And this study here is quite cool. They go over the difference between male and female players, and they say that women have more days lost, even though the males, they have more injuries. So the thing is that women, they suffer from more severe injuries when they get injured, and therefore they miss out more days. Men, they get a lot of injuries, like small or medium injuries, a lot in the hamstrings, while the women have more in the knee and the ankle, and 40% of those injuries are ACL. So that's an injury that takes a lot of time to recover from, and therefore they have higher percentages of lost days while injured. So I'm going to go a little bit into what we do and how I think the best injury prevention is to do. So prehab, the word prehab, that's basically just an exercise to prevent injuries. So for me, a prehab exercise is basically any strength exercise. So there is no one exercise to prevent a certain injury, because like if you get injured and you're going through your rehab, then you're working with exercises to fix that injured muscle, and when you stop your rehab and go into your prehab to prevent that you get injured again, you're working with exercises for that muscle. So for me, the biggest prehab within the whole season is the pre-season. There you wanna
build up a good foundation for the muscles and for the joints. And I look at every strength session as a prehab session. So every strength session is a prehab session. So it doesn't have to happen necessarily just before a training session or on the field or anything like that. It happens in the gym the most. So therefore, a well-rounded exercise program is the best injury prevention in my mind, and therefore I try to touch on many different things. That does not mean that I have many different or million exercises. I just try to touch on a lot of movement and a lot of different loads and different kind of rep schemes, you know, heavy, light, medium weight, but you're going to move it faster, heavy weight, you're going to move it slower, and different kind of movements for the athletes. And then obviously it needs to be towards the athlete's current strength levels. So if you have a beginner, that beginner is not going to get the same program as someone who is more advanced, because someone who has been lifting for a longer period of time needs different kind of loading. They probably need more loading. So it's actually dangerous for stronger athletes to all of a sudden get too little loads, because it's not being, what would you say, that strong athlete is not being activated as much as the weaker athletes. So you need to think about your rehab also when it comes to loading. It's not just gummy bands. I love them, they're good, but you also need to give that strong athlete the correct loading and the correct pattern of movements, and then you have to give the beginner the correct loading as well. And then the bands on the field and the activation is just a nice extra, an important extra. I just want to give some examples. So this is a pre-season lift. This is not done in the in-season. And what I want to show is the main lifts. This is like the strength bit of it. And sometimes they are 1, 2, 3, 4, 5 exercises, and sometimes it's only 3 exercises. It all depends on the athlete, depends if they're tired or not. And it was a good comment from Marlene. I liked that, as she said, the strength is never pre-planned, and that's the same here. I put the strength sessions in only the day before, when I know how my athletes feel and what they need in that strength session. So the sessions have the same skeleton, but it has this individual bits in it. And sometimes they're long, sometimes they're short and sweet. So also because you're seeing the percentages and stuff, so I know there's going to be maybe a question about that. Those are not holy. You might feel fantastic during the day that you talk to me, but then you wake up in the morning to do your strength session, because we lift in the morning, and you might feel like crap, and then it's not holy for you to put that 80% weight on the bar and lift with it. You know, if you feel a little bit off, decrease it. But if you feel fantastic, you are not allowed to increase it. So don't go above, but you can always go a little bit lower. But that's always done with me. I'm always there. So they have a lot of contact with me while they lift. They can ask me questions. They can tell me how they feel on the day of the lifts, and we can change the percentages of the lift, or we can even take a lift out, we can add in. So I'm always there to help them and to guide them through the program. So just want to show you that, you know, sometimes we have a lot of lifts, and sometimes only 3. I go between single leg movements and just proper strength movements. The reason why I like the barbell squat is because you can load them properly. You can't lift the same weight in a 1 leg exercise. So I like the barbell squats to load them. It's good for the joints, good for the muscles. Obviously need to have the right technique. And maybe a good thing also is I don't let them go a lot below 90 degrees or parallel. So even some of them squat on a bench.
So yeah, it depends on the individual. I also want to go over a little bit of what I like to call maybe ballistic training. It's when you jump with weights or a little bit more power-based. I like drop jumps just to prepare the foot for a lot of resistance. It's good for the Achilles, it's good for the foot. If you have higher boxes, it's more for the resistance of the foot, and if you have lower boxes, you're practicing more how to explode, you know, the rate of force, you know, to get off the ground quicker. So play around definitely with both high boxes and low boxes. I go low as 10 centimeters. So my athletes first thought the higher the box, the better I am at drop jumps. That's not the case. It's two different things that you're working with. So I like to prepare them and make them, adjust them to hit the ground quite hard. And I do that with drop jumps from a box, quite high, maybe 30 centimeters. We go up to, I don't know, 60, yeah. Step-up jumps, I sometimes do them with dumbbells, sometimes I do it without, depends on the athlete, how they feel. You know, we change a lot on the spot. Sitting squat jumps, feet up, I like that one. They start sitting on the bench, they bring their feet up, and then they jump up from the bench. I like to use, the reason I don't have a percentage there is because I don't want to have a percentages there and then they think they need to jump with that. But we go from 20% to up to 50%. Depends on the day, depends on the athletes. Hand power cleans, not everyone does free weaving because it's very tactical. You need to learn the technique, and only the athletes that know how to do free weaving, they do that one. Otherwise I teach the rest. But if I'm teaching free weaving, I make sure that they get their power stuff elsewhere. That was pre-season, by the way. I just want to make that very clear. We don't lift that heavy during the in-season. In season, once a week, I try to have, and I want to have a gym session where they go into the gym and they do a proper lift strength. And for me, that's prehab. They're lifting quite heavy, not 80%, but they're lifting quite heavy, fewer reps. And then we do a little bit of accessories just to keep up the muscle mass and just fine tune everything basically. Some of our athletes, they work in the morning. We don't have the luxury of everyone just playing football. So we have the gym session in the morning always. And for those who are working a lot, yeah, I take that with them. Sometimes they lift in a little bit of a different time, or they can lift, you know, after work, but obviously you want to have at least 8 hours between your morning gym session and the football gym session, the football training. So that's something that we just take with the athlete, and we try to find a way for the working athletes to feel comfortable, because many of them are working on foot, and that's hard. That's hard on them. Power on field once a week, sometimes more actually. We choose 1 to 2 exercises to work with. That's always on the field. We bring the material to the grass. Our gym is too small to keep everyone there. Or sometimes I just have 1 exercise and then some sprinting with it for power. Short sprinting where they're focusing on really pushing through the ground just to get that quick acceleration in the beginning of a sprint. Or sprinting where they're stopping and starting again. So yeah, we might do that sometimes 2 times a week. It depends how I want to have it that week. And that's usually, they feel quite good. And just like Malin said, that's just to make them feel good, just to make them feel powerful and ready to go.
I thought it would be interesting to show you guys because we're a club that don't have the luxury of having the whole day with the athletes or planning everything with them. So basically for me, 12 o'clock, I check the monitoring. We use XPS, and I will show you guys a little bit later in the presentation how it looks like. And yeah, so 12 o'clock, I check everything. If someone looks a little bit weird or tired, I usually call the athletes. I'm in a lot of contact with all my athletes, and we talk through it. And then I usually tell the coaches the status of the players. Sometimes I decide that someone is resting or doing a little bit less. And then we discuss that in our planning before the training, how to do that. So as coaches, we usually have planned like the months ahead and then the weeks ahead, so we know what's going on. And we usually meet up 1.5, sometimes 2 hours before the session, just to fine-tune exactly that training session. We go over all the players, and our players, they come maybe 45 minutes before the training session and getting ready. We don't have any activation inside the gym or in the changing room before our training session. We do it all on the field together. 4 o'clock training, and after the training it's physio time, treatment, or they can book a treatment to go in to see a physio, because we don't have a physio on the spot on every training session. So just want to go a little bit, I'm still talking about prehab and injury prevention, so I just want to go a little bit over what I'm doing on the field. So basically I do 3 to 5 minutes of just movement and mobility. I am big on mobility, not because the athletes are going to get better during that training session, but I think overall football players don't like to do mobility, and this is my way of forcing them to do it. And in the long run, they're going to be way better athletes to feel mobile. They're going to feel better, and I'm sure in the long run it will increase performance. But yeah, we do movements, just the basic classic höja knä, spark i rumban, all that good stuff, and then they do the mobility. Then we go into a little bit of football. It's usually a passing drill. Sometimes it's tactical stuff that we're just going over. That takes a couple of minutes. They get to touch the ball, they're running, they're getting more warm, and then they come back to me, where I have a little bit of injury prevention. And I always say mix it up. Do it all, not do it all in the same training session, but make sure that you touch on it throughout the week, like I mentioned earlier. So injury prevention on the field for me can be gummy bands for the groin, for the hips, knee, hamstring. It can be, I do a lot of ankle stability stuff and ankle training, so I like to make them jump a lot, hop a landa. Maybe they're standing on one leg and passing the ball between them, and they cannot put one leg down. Draken, or for example on this photo, they were jumping one leg hop over that hurdle, and they need to really land and focus on the landing. You know, keep them hips straight, the knee over the toes, and just look balanced. For me, injury prevention is also sprints. We don't do that maybe in the warm-up, but I really like to load up the hamstring with long sprints. Obviously, when you run in a straight line, your hamstrings fire up. I love box-to-box sprints, not because of the endurance stuff with it, but I love it as injury prevention for the hamstrings. Sometimes that's enough, and we skip the ball and the isolated running.
but sometimes they go back to ball. Again, tactical stuff with the ball, there's kicking, and then I get them for isolated running. I like to isolate stuff. I like to work on something very specific. I don't get to do that always, but I get to do it a lot, and I'm very happy about it, and I think it's very important. And that can be everything from footwork into a sprint, or maybe just footwork. It can be long sprints where you are running in a straight line, and you're running, and then you're about to stop, and then you go back into a sprint. You keep running, you're about to stop, and then you go back into a sprint. It can be very short sprints where we're focusing on just pushing off the ground the first 3-4 steps in a sprint, just to get up to speed quickly. And we do that without the ball, without any, like, there's nothing, you're only focusing on that drill. And I think then you can do it again and again in a very high and good quality. I think that's important as well. So we do that sometimes, and that's the warm-up, and then we go into football and all the good stuff. Okay, huge part of injury prevention and just being a fitness coach is monitoring. My biggest tool is observation. That's me to the right side. Observing everything that is happening on the field. I always watch the whole training session. I ask my athletes so many questions after the training session. They probably sometimes think I'm incredibly annoying. I know exactly what's happening with them, and they're very open with me. So I like that. If they're stressed about something in XPS, they feel comfortable enough to tell me if there's something happening in their personal life or something like that. So I know them pretty well, and I can take very good decisions because of that. And when you observe them, you just, sometimes I'm looking at the football stuff, and sometimes I'm just looking at how they move, their face, you know, do they look tired? Do they look amazing? You know, so I'm observing a lot. But yeah, we do use monitoring, and the athletes fill in a readiness questionnaire every morning. So like you saw on this slide, around 12 o'clock, I take a look at that. And then I usually, the photo in the middle, I can see their status, I can see their sleep. So they answer a question about the sleep quality, sleep time, stress, fatigue, soreness, and mood. And it's very good for me to see this. I think sleep is so important, so I take it very seriously if I see very bad grading there. So that's good. Then the photo to the left is just how, this is many days, and this is how quickly they recover. Are they recovering? So I always like to look at, you know, some athletes might be orange in the system, and that might be a good thing because they're coming from being red, so they are recovering. And so it's important also to put that into context and see how well they recover. I also like to look after a game how well they recover. So some athletes are so very slow up, and then I usually pull them to the side and we try to figure out why it takes them so long to get back up. And some players like this one just go straight up to 80 almost again, and that's amazing. Actually very surprised to see that they were at 90 sometimes. But yeah, so that's how I monitor them. But my biggest tool is observation, and that does not cost a lot of money. It just takes time, and it takes a lot of maybe interest to actually want to absorb this much. But I love it, and I think that can say more than numbers. Just want to go quickly over, because now I've gone over what I do, how I think, and if I didn't mention something, then just ask a question. But typical, we have maybe a game on a Sunday,
Then we take the Monday off, and then we do a double session Tuesday, which is gym in the morning. We make sure to get 8 hours minimum between the gym and the football, and then we have like a green, sometimes yellowish session. Wednesday is yellow, reddish, and then we have Thursday red. Friday off. We usually have a day off 2 days before a game. Saturday is yellow, and then we have a game again. The reason why I wrote muscle is because on Wednesday it's a hard session, but it's a lot of sprinting, change of direction, stoppa, starta, all of that stuff. And on Thursday we try to have it more more football conditioning, and we usually play a lot that day. We might play a lot and then have some kind of rules that makes them run a little bit more. And then I just wanted to, because we have Corona times, I just want to go over a little bit. So a typical week in the Corona, when we had 3 games almost in a week. So we start the week on a Saturday and we have a game, and then the Sunday is off. Then we have football on the Monday, and then I didn't put it in there, but then we have on field some kind of strength, sometimes just with gummy bands. You know, I just make sure that I hit hamstring, groin, calf, and then we do some core. Core is obviously the middle that holds everything together, so it's very, very important to have a good core. A lot of core training, actually. I haven't mentioned that, but yeah, so we do maybe Nordic hamstring, Copenhagen plank, all the classic stuff on the Monday on the field. Tuesday is a yellow pass. We have a game on the Wednesday, and then we have football on the Thursday, very light football, just get everyone together. Everyone's doing the recovery together with me, and that's where I will take that later. But yeah, and Friday off, Saturday yellow, and a game again. Now, talking about the bench players, we always have extra running after a game for the bench players. We do different kind of runnings, but mostly box to box, but also some different kind of stuff. The bench players also get to run more on the recovery training. So if we take the lower example, when we have a game on a Wednesday, they run extra, and then they have an actual training session on the Thursday, while the starting players, they take it lugnt and are doing just recovery with me. And then when I finish with the recovery parts, they just go to the sideline and watch the rest. And that's where our bench players go and play 3 against 3, 2 against 2, whatever, to make them play, run more. And we always do it through football. And then the Friday off for everyone. Yeah. On the upper example, obviously we do running after the game, and then we have a Monday off. Sometimes our bench players do the gym then. It's just we take it with the people. They usually come to me if they want to do it. And sometimes the people that are working, because remember many of our players are working, they do it on the Monday, but then they need to do it after work. I don't want them to sacrifice sleep. I want them to sleep, you know, have a good morning, go to work, and then they can do the gym, and then they come and do the football on the Tuesday. But some of them really like the double pass and to get a whole day off. So we take that with the players. Am I going over time? When did we start? Am I okay still? You're good to go, Kristin. So yeah, okay. Keep going. And then just one fun thing to do is to ask the players, we ask the players to rate the training session on the RPE scale. And it's just good to do that. You don't have to do it the whole season, but just to match it with what you think is a
green, yellow, and a red session. So yeah, do that. It's simple. You can Google the RPE scale, print it out, show it to the players, and that's it. And it's because some athletes, some players could think a red session is yellow, or a yellow session is like hardcore reds. You never know. So I just want to touch on the future, our future youth training. We do a lot with our youth in KTFF, and we are always trying to do more, and I especially want to do more. I love the youth training stuff. I think it's exciting. For me, now we're talking really young, so like football is not an early specialization sport for sure. You should focus on enjoyment, doing many different things, and you should really focus on neuromuscular training. That's something that I hope I can do more of in the future. So yeah, we need to take care of our little football players. Just a quick thing here. Before puberty, you would, like I said, you want to focus on neuromuscular training. And neuromuscular training is basically just making the kids recognize their body, control the knees, especially control the knees, being able to jump and the knees are straight and good, being able to move with ease between cones. Just so neuromuscular training is basically just make them do as much stuff as you can think of, and it does not have to be football related at all. During puberty, you want to continue with the neuromuscular training, but you want to start doing functional strength movements. That's basically to teach them how to lift, even though it's really, really light, so they're prepared and ready to go in the future. During puberty, you want to start muscle hypertrophy. Obviously, not all clubs have access to the gym with the youth, and then you just have to be a little bit creative. So you want to start to pack on muscle at this age. It should not be happening in the A team. You should not be getting, it should already be done. They should be ready. You should not have to start with crazy hypertrophy phase when someone pops up to the A team. It's happening a lot, and it's hard to deal with it. Post-puberty, you just want to continue the development and start to focus on specific training and movements to the sport. So for me, you're not doing anything. Obviously, they're playing football and they're kicking a ball, they're doing football, but you should be focusing on everything else, basically. And then post-puberty, things should start to be very specific to the sport. And just an example here, the photo below. You need to take things in steps, and that's what I want to incorporate more with the youth, is that you need to start from 0 and then you need to work your way up. So first thing first is can you balance on one foot on just a nice clean surface? Okay, you can do that. Then you're going to go into a little bit of an unstable surface and see what's happening. And then you want to go into dynamic, where people maybe you're jumping up to the air, someone is pushing you and you can land. Don't go straight into like, okay, everyone jumping and push and land. You need to start with the basics. And I think some people think it's boring to start with the basics because everyone should be able to balance on one leg, but not every kid can do that. Kids are staying way more inside and they are not playing outside like I used to do when I was small, and they're missing out a lot, and we need to think about that when we're planning for our youth. Another thing here is with plyometrics, I feel sometimes people just want to jump straight into a box jump, and while actually a box jump is quite advanced, you want to be able to first just jump and land on the floor or on the grass, both with 2 legs and with 1 leg. And it's going to be a soft landing. Then you want to be able to maybe skip,
do some kind of drills, jump between cones, all of that stuff. And then you want to move into box jumps. So you can see the steps here. So my point is just, I think we need to take a step back and think about our youth as athletes, and we need to prepare them, because I know the young athlete, now I'm talking very young, like you want to make a football, like they are in KTFF or they are in Rosengard, but you should think about them as athletes, and maybe the possibility that they're actually better in handball and they will figure that out later on. But because you're doing so many good stuff, the transaction from football to handball is nice, because they know how to do everything and they're doing it correctly. I didn't make a slide for what we're doing in Kristianstad, but basically there's a lot of communication between the coaches, and we let our youth, I would say they come up to the A team a lot to help out in the training sessions, but there is definitely a physical difference that I really want to fix, and it would take a couple of years to make that routine and make that happen. But they are currently doing like a mini session, mini thing. U19 is doing like a mini thing of the A team, and the U17s, they don't have access to the gym, so there you need to be creative. And I hope for the future we can make a better program and planning for the U17 and the younger kids. But yeah, we definitely make sure that the U19 players are able to train with the A team. There is a lot of difference, but there has been a situation where someone is very good in football, but actually I don't want them to come up to the A team, because I think they're gonna break in half if they come. So therefore maybe I spend a little bit more time with them, or the coach in the U17 or U19 spend more time with them to work on something. So we want to work on a thing that is lacking before they come up. But then there's definitely a difference between them, but we have a lot of emphasis on the youth training, and I think the emphasis is just going to get better and bigger with time. I hope if you have any questions about youth training, please ask them, because I don't know what you want to know or how much you want to know, but definitely ask a question. And then just some of my sources. So these two books are amazing. They are not football specific, but they are really good just to get an idea of how the human body works and all the energy systems. And if you read them, if you buy them and read them, just always have football in mind when you read them, because you don't have to only read about football. You can take things out of other stuff and implement into football. And then just 2 articles that I mentioned in the presentation. Yeah, that was it. I hope I didn't skip anything too important, but if so, just ask away. Okay, thank you, Christine. We got some questions for you, and I will start with a good question from Johanna. You mentioned the periodization of strength and how you work with this. How do you communicate and plan this together with the head coach training on the pitch to optimize the training environment for the players? Mm-hmm. And you also emphasize the communication between the head coach and you. And her question is also, communication between head coach and med team has been pinpointed as a variable for injury prevention, and would be interesting to hear how you work in your organization. Yeah, I am in daily connection with the head coach and all the coaches. We actually plan the year plan together. The 2 seasons I've been here, we sit down. I make the year plan and then I explain, and
then together we cook up this year plan, and we make sure, for example, you know, power training doesn't necessarily suit with like extreme endurance training. So we need to make sure that everything fits well, where we're going to emphasis on what, and where we want to, I don't want to say peak, because you don't really maybe peak, but where you want to be up. And yeah, we do that together. We sit down together, have a long meeting to plan this all. And then with the medical team, daily communication there as well. They only come 2 times a week in the arena, but we have a WhatsApp group, basically, medical team WhatsApp group. I think even the team doctor is, I'm not sure actually. The doctor never writes at least anything in the group, but and then the physio updates us, writes a report in the WhatsApp group where we can read. So I work also very closely with the physio, because if we get an injured player, they take care of the player, but when the athlete is finished with the physio, I take over to make sure they are better and stronger than when they got injured, to prevent this to happen. So a lot of communication actually through WhatsApp, face to face. Yeah, so various communication channels. Mm-hmm. Also, you mentioned about the warm-up and the progression of sprinting. So there's a question from Alexander: how's the progression look in number of sprints and number of sprints over the season, and meters? If you can just elaborate a little bit on that. Yeah. Well, in the pre-season, the classical, we start with long distance, not crazy long distance, but you know, maybe we go to from. We actually do long distance running in the pre-season, like in the off season, I would say, just to get up the foundation. The players like it, just to go out and jog, and then we have maybe speed endurance with a longer distance, and then we go down to speed training, like with shorter distance, like the classical pre-season thing. That's all isolated. We do that, and then after that we go into the position-based running. With the distance and the meters there, I can't say, like with the position-based running, I don't think about it in meters, if that makes sense. We just sure på. Yeah, so was it 2 questions in one? Was it one that I haven't answered? No, it's just in terms of volume, number of sprints, and then meters and position. Just is that done then in position as in a football exercise? Then? Yeah. We do it both isolated and mostly in football, you know, and you know, 11 against 11, and then smaller fields to get a little bit of, you know, we have to stop and start again and all of that. Yeah, we do that through football. In the warm-up, the isolated sprints there, I usually, I just do good 6 or 8 sprints always, with a lot of emphasis on that sprint. But yeah, I don't do it like a lot of sprints down to fewer to more. Mm. And as a question from Tina, what kind of equipment do you recommend for teams to be able to do power on the field? Maybe if they don't have access to move things out, or do you have some exercises other than sprints that a team could do without equipment for power on the field? Yeah, gummy bands, the long ones. Good to both jump in them, to do like sprinting in them and stuff like that. That's a good classical one. Or if you equipment to invest in to take on the field, if you could invest in like
you don't have to have many of them, but a couple of sets of dumbbells, so you can maybe do dumbbell jumps. So because you want to do power body weight, and you want to load them a little bit and do power as well. So that's a good way to do a little bit of loading. Weight vests, that could be a thing, to make the jump in a weight vest instead of holding the dumbbell. Depends on what you like. So super bands and different kinds of other modalities. Just to be able to do power movements with a little bit of loading. Med balls maybe also. Med balls, I love med balls, definitely. Again, Alex writes a question about the distance that the subs are running straight after a game. Do you base that of something? You mentioned they would run like box to box. Do you base that off what they normally done in a game, in high speed running, or what's your take on that? We don't have GPS, so if we would have that, we could have estimated something like then we would know our players maybe a little bit more, like what they're used to covering and stuff like that. But we don't have that, so it's a lot, communication. And if you went on as a sub and you maybe played 20 minutes or 15 minutes, you do a little bit less than someone that did nothing. So I have like a plan in place, like an idea of someone that didn't play. I would like them to do this, this, and this. And then someone that played 15 to 30 minutes, they do this, this, and this. But it's not based on any, I would say, numbers or anything like that. So, but I have my own kind of setup for minutes and stuff like that, so to make them top up a little bit. And then they can top up even more when we see them the day after, or like on the first session after a game. Then I've seen them monitoring. I see how they feel, if they're fresh or not. Because sometimes they're tired. We have players that play one full game and then they're on the bench. So it's not sometimes always the same player that is on the bench. We have rotated quite a lot. So sometimes that player had a game, maybe played half a game, and then they don't really need a top up as much, because so good answer. There's adapting to the situation. Also, with your questions, you mentioned you that the players are responding to every day, sleep, load, stress, and so on. Lovisa asks about nutrition. How and when do you keep track of what the players eat in any way? Maybe more important for coaches with younger players. And do you have any advice for her as a coach in the under 19s? I like that question. I was actually thinking that I would have wanted to talk a little bit about nutrition. So one thing, first thing first, is education. I think the youth need to be educated about nutrition, because they almost always eat way less than they should do, but they actually think they're eating so much. They think they're doing such a good job with everything, and it's just because they don't really realize how much they need when they play. They don't realize how many calories are burned in an activity. So I would definitely try to encourage them to have like routines, I would say. So something easy to teach them. First thing is vatskete. What's it called in Swedish? Hydration, right? Resorb. The tablets to get into the water. Some athletes think they should just be drinking water, but they're not actually getting all the salts and all the good stuff into them. That's a very good first step with nutrition. Is to also teach them
like maybe they can have a protein drink and a banana after a training session just to load up the body again. And also one thing, if you have an athlete that I think is hard to eat, encourage them to drink their carbs, Powerade, appleseed juice. So I've worked with some athletes that just I say I can't eat more, and then I just tell them to drink the carbs, and everything changes. I would educate them on how much maybe protein you need, because the athletes that I've looked into, they're giving me their diets, like 3 days of diet, and they are usually very low in protein. You don't need to eat a lot of protein, but it's surprisingly how many youth athletes don't eat a lot of meat, or it doesn't have to be meat, but just protein. They forget the protein a lot. And carbs. Teach them that the carbs, they are the fuel, and that you actually need a lot of them. And you could maybe, if you want to go that far, and calculate how much carb they need, just to show them the amount. They don't have to go. They don't have to go and count macros, but if you calculate that they need, and you show them in a pasta or in a rice how much it is, they start to realize how much food they actually need. So, because nutrition is also sensitive, you don't want to be forcing them to do anything if they're youth, but educate them, show them in photos, calculate, use numbers. I can definitely underline that the education part for youth players in that sense. Coming to the final questions, a good question again from Annelien. You mentioned young players being introduced to senior level without sufficient physical foundation to stand on. Would you say, are there any minimum basic requirements physically you would like to see / introduce with a young player stepping onto the senior training environment? When the youth players come up to the A team, it's not like we're just throwing them in with the Sharks. It's usually when we need for tactical training, so they get like the taste of it. They are usually playing the opponent maybe, and they get to run, and then get to listen to the head coach of the A team talk and coach, and so they are in a A team environment. But it's usually the training sessions that are a little bit nicer to them, if that makes sense. And in those sessions, you maybe see the difference between the youth and the A team. Did you ask like how to? Yeah, what sort of, maybe, are there any minimum requirements you would like to see? Young player. Yes, it's quite simple. It's just the physical. I don't know how to word it. There's nothing with tests to do or anything like that. It's just when I look at them, if they look like fragile, if they don't look like they have their knees under control, or if they just move a little bit in a different way, I would like them to prepare more, maybe being introduced to weightlifting. Like, I don't want an athlete to come up to the A team and they have never never done a gym session before, and that happens sometimes, and then I don't want them with the A team. So yeah, it's more just how they move and their experience, and like if they have control, especially of the knees. I look a lot at the knees. Observation again. A lot. Observation. Would you, for a coach that might not have your eye, what advice would you give him or her in terms of that question? I would say make them do the repetitive jump test and just see if their knees cave in. Like, I would just really want to make sure that they have like the neuromuscular ability to perform under fatigue, maybe, I want to say. So good way is to just see if they can jump repetitively without the knees caving in.
that's a simple thing to do, just to see if we can. Yeah. Okay, thank you a lot. And there's, of course, many more questions to be discussed. And I hope people take the opportunity to reach out to you if they have any more questions. And thank you again for sharing your experiences and application of KDFF with us. Thank you. I will just make the final conclusion. So if you just, I can just stop the share screening, then I will just share a summary. Okej, jag hoppas att ni som har lyssnat har fått ta del av de här gästföreläsarna och att ni har tyckt att själva träffen och initiativet har varit givande. Skriv gärna på den utvärderingen som ska sättas igång direkt när ni stänger ner fönstret. Och i annat fall så kommer den mejlas ut till er kring vad ni tyckte om själva eventet och vad ni vill se i framtiden och höra och lyssna på i framtiden. Hur vi från både SVFF men också från er ute i landet, så som Malin och Kristin nu har delat med sig, för att vi alla ska kunna optimera svensk fotboll i stort. För tillsammans blir vi bättre. Så tack så mycket från min sida och även för SVFFs elitprojektsida som också innehåller Sara Thunebro, Pontus Ekblom, Paul Bolsom, Jimmy Högberg, Niklas Egnell med flera, Dan Fransson, som alla jobbar med de här punkterna. Och det finns säkert flera punkter som vi inte tänkt på, så att jag passar på att ta kontakt med oss och önskar er alla en fortsatt trevlig kväll och avslutar med att slå ett slag igen för fotbollsfys tränarutbildning med start 2021. Någonting som vi tror behövs i vårt land och någonting som vi ser med tillförsikt an på att få utveckla. Ska se. Okej, det var några som skrev tack och god kväll, och jag tackar också och ber att önska er en god fortsättning på kvällen, även om inte det är så mycket kvar av den, och sen hoppas att få se er åter. Stort tack till gästföreläsarna återigen för era allra högsta grad relevanta bidrag. Tack!